Jag ska avrunda det här då till tre gällande siffror. Så då letar jag rätt på den första siffran längst till vänster som inte är en nolla. Och du är den här. och så Sen så räknar jag 1, 2, 3. Så här har jag tre stycken gällande siffror. Och Sen tittar jag på den fjärde siffran och ser om den här ska avrundas upp eller behållas som en sexa. Och eftersom det där är en nolla så blir det då 80,6.